Hey, Mink. Faen, jeg ikke tok med hagla. Jeg er så flink. Petter, ta du gå ned mot havet på den siden. Bare stå der, Petter. Her, leka, her. Leka, her, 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 her. Se der. Her. Her. Her, Leka. Her, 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 her. Leka, her, her. Kom inn her. Se her, her, her. Du stå der nede. Her, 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 Leika! Leika, her, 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 her! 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 Det var en stor mink, vet der. Ja, så flink! Ja, så flink! Det var en kjempestor mink, Petter. Og fri minklukt. Ja, flink, Leika. Å, fy faen. Sa at jeg ikke skal med hagla. Leika, her! Leika, her! Her, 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 Leika! Leika, her! Her, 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 her! Her! Her!
För att det kommer längre hit. Stå på höjden där. Och så ser du fram till att se honom plassa. Tror han är här. Helvete då. Jag tar den här hit att du ska klara. Det är bättre inte hålla. Såg du minken, Petter?